ASMR. Har valt triggers. Jag skulle egentligen ha gjort den här videon. För flera månader sedan. För att hon gjorde den där jag valde triggers. Men som ni vet så mådde jag ganska dåligt under graviditeten. Så det blev liksom inte av. Och nu äntligen ska hon få sina triggers. Och det kommer bli lite snabbare ljud. Gillar det. Jag med.
Jag ville också ha lite soft spoken. Soft spoken höll nästan på att glömma. Så att vi kör lite soft spoken och så blandar vi lite grann. Det tycker jag faktiskt också kan vara ganska nice. Ganska nice. Ganska nice. Vad tycker ni? Gillar ni soft spoken? Whispering, eller gillar ni när man gör lite både och? Både och. Lite soft spoken. Easy. Du är fin, easy. Och du med som kollar på det här. Jag hoppas jag och Issa ska kunna filma igen någon gång när den här pandemin har lagt sig lite. Jag bor ju där jag bor, nere i Halland, och hon bor i Stockholm. Så det är inte så lätt att bara filma. Men vi hoppas att det ska gå någon gång igen snart.
Hjälp. Gå in och följ Izzy. Hon gör som sagt jättebra ASMR. Jag älskar hennes videor. Och jag kommer länka henne i beskrivningen. Så gå gärna in och kolla. Och kolla på våra gamla videor vi gjorde. För typ exakt ett år sedan nästan spelade vi in dem. Så det är nice. Okej. Ta hand om er. Ses vi igen i nästa video.